Here we go, episode 4 of the Swedish forces on Op Mali. As part of the UN, you can check out the original video in the description. And you could like, share and subscribe to Combat Ready HQ. I'd hugely appreciate it. Comment below with what your thoughts are and what you want to see next. But let's get into it. Ja, julverksamheten. Oh, it's Christmas. Vi packar en farlig massa julklappar som vi skickar ut till de soldater vi har i utlandstjänst. Det är ju som en tack och en uppskattning för dem att de är långt borta från sina nära och kära. Och då försöker vi mildra den effekten lite genom att göra det här. Att de ska känna sig att de är ihågkomna, inte bortglömda under de här högtiderna. Too right, these guys are away serving their country, away from families, friends, children, you know, their spouses, while on Christmas leave. You're still working every day. You can't just stop for the day and just have Christmas. Yeah, you try and have Christmas dinner, but you still got to go out on patrol. You still may be attacked. So you try and make it as homely as possible and make it feel like, you know, that you are thinking about them. Man befinner sig på en plats långt hemifrån. Man tänker på sina anhöriga som är hemma. Man förknippar det med goda minnen och sånt här. Och när man då inte är på plats själv, då känner man sig ganska långt ifrån. Så att får man då någon form av uppskattning eller paket eller vad det än måste vara, en hälsning, så är det värt oerhört mycket. Och det gör mycket för det egna välmåendet för den enskilda soldaten. Julfirandet på Mali 15, det var ju inte så lång tid efter att vi hade kommit ner. Vi hade gjort våra första operationer, skjutit in alla vapen och vi hade blivit påskjutna av indirekt eld och så vidare. That's what I mean. Like I said, it doesn't stop. You know, that they're engaging targets, they're getting hit with IDF. They still attack you on Christmas Day, so you can't just down tools and chill out and watch movies and get fat eating loads of chocolate. Det var läge där för att få ha lite roligt också. Jag hade liksom levt under anspänning i en månad lite drygt. Och jul, det är klart man ska fira det. Även om det är varmt och så vidare. Julklappar från Sverige. Ja, som vanligt i militär kontext så gör vi det här effektivt. Nej, men det är väl trevligt. Alltså, det är ju gemytliga saker att göra i avbrottet i den verklighet som man lever i här nere. Oh, is that a bit toffee? Det räcker nog till jul här. Att ändå försöka få lite julkänsla i den här miljön. Menar att du måste prova? Är du i Pim box. Och de där är så jävla goda. Lakritsfabriken. Licorice, I hate licorice. Är det 2 dagar kvar? Helt sjukt. Oj. Kolla här är skumtomtar. Det är väldigt viktigt att göra de här typen av verksamheter. Både julfirande i detta fallet, midsommar är också en tradition när man är iväg på utlandstjänst. Och det är för att någonstans, oavsett vad man är i världen, så behöver man faktiskt få känna lite hemma, svenskt. Och de här traditionerna, även om de görs i ett varmt land eller ett regnigt land eller ett kargt land någon annanstans i världen, så fyller de en funktion. Too right. I remember when I was in Afghan, I didn't do a winter tour, so it wasn't over Christmas, but you miss the little things. You start missing family and friends. You know, you could be living in a compound, a fob, a patrol base, a checkpoint, on a little cot bed. You've got literally the bare minimal. You're living off rations or whatever it is. So any sort of comforts, anything that sort of brings back, you know, brings home to you, really does boost morale. It used to be brilliant when I used to receive small packages with like shower gel, deodorant, sweets, chocolate, not really chocolate because it used to get hot and melt, biscuits, whatever it is, you know, some comforts as well from home if you have anything. It really does boost morale, especially if you've been through like a tough few weeks, constantly being engaged, you've maybe lost personnel, people that have got injured. Honestly, these things really do make a difference.
It's hammer time! What do you even mean, bro? Super. North Pole, a little less cold. Hur det känns att fira jul i Mali? Ja, det är ju inte som man förväntar sig. Was he a corporal or something? He had what, 2 upside down chevrons, 2 stripes? Was it 3? Vad fan glor du? Nice shirt. Bra, men där... Jesus. Filmar du nu eller? Ja. Det är inte som man förväntar sig, men det är ändå lite grann precis som man förväntar sig. Julbord. Det som sker just nu är att hela svenska kontingenten håller på att utspisa julmiddagen, för att det är ju som sagt den 24 idag. Så då har vi lite lax från Östersjön. Salmon, nice. Från Sverige. Och vi har abbasill, klassisk senapssill och löksill. Och precis här utanför så visas Kalle Anka. Jag saknar mest med Sverige jul är väl gemenskapen. Alltså det är ju jättetöntigt svar såklart. För alla säger ja, jag saknar familjen. Men ja, det är ju det. Jag träffar ju inte alltid alla släktingar så, som man kanske bör göra. Och det är ju kul när man samlas allihopa. Så det är väl det man saknar mest. Så där är folk som har suttit och firat jul hemma i Sverige, men en stol var tom för att vi var nere i Mali. Men någonstans är den mentala länken ändå där. Stolen är tom, men vi gör det någon annanstans. Okej, och så smält. Jo, men... Oh, gingerbread house making. Jag fick gå och tigga den grytan med varm glögg i köket. Jag skulle säga att det är för stor skaderisk också. Vi är i Afrika, Lydia. Look at that. Kreativa kollegor och anställda liksom, i kontingenten som tog för sig för att det skulle bli riktigt bra firande. Jag har beställt massa julklappar. Jag vill inte berätta vad jag har beställt i alla här. Jag kan ha lite glögg. Tack. Mulled wine as well. Ja, lite julklappsutdelning. Har vi sammetstyg och sånt som vi kan pimpa den in i så det blir en riktig öl. Sometimes as well, when you find on ops, they actually go like overboard in a sense. You see them all getting dressed up and maybe not get as dressed up much as home, or you do. But they really do try and make it feel like you are at home, even though you're stuck around some crappy tables in front of a small TV with everyone still with a pistol on your side. But the job's got to be done. But you've got to make a laugh of it. You've got to have these good times. Once again, boosting morale, especially like they said, they've been through a tough month. So they're really trying to keep the morale high within the company, the unit, so that they can still do their job. Because after a while, if it's constantly tough and you don't have these things, morale starts to drop. They maybe get a little bit complacent. Your professionalism could drop. Your discipline could drop. So keeping morale high and keeping guys wanting to be out there is obviously a priority for the commanders. Alltså den här fanan nu, den är helt gudomlig. Då har vi ju tagit i ordentligt här och genomför ett riktigt julfirande. Och man får ju använda den material som finns på förbandet. I det här fallet ganska många släpp. This is wicked. Vi tänker då dränka in den här i lite diesel och sen tänder vi på den lagom tills vi rullar in på kanten. Så får vi den här effekten av eldsflamma. Det finns julklapp till CO. Det finns julklappar till alla soldater på hela förbandet. Och mängder med små tomtenissar. Ser den bättre ut här? De kommer undra vad det här är för dårar. Ja, det undrar de i och för sig inte, för det vet de ju. Men det kanske blir lite glädje i förbandet. Lite uppmuntran så här denna julaftonskväll. Ja, det är det. Ja.
Uppsättning! Uppsättning! Ja, när mulen kom in, gud bevare. Ja, det var... Ja, jag är lite av en grinch, jag ska inte ljuga. Men ja, ett stort leende på läpparna. Det var hysteriskt roligt. Ho, mål i 15! Det vill jag att den... Men Peter Andersson kommer fram! Jag får hjälpa Dopp med, han är så jävla... Åh gud! Men fan! Mycket trevlig kväll och ett väldigt bra initiativ från många på kontingenten för att vi skulle kunna känna lite svensk julfirande med skinka och sill och så. Is that the food of choice in Sweden at Christmas? Ham and herring? Is turkey an option? Us Brits, we like to have turkey, even though I feel like it's not happening as much. People are picking gammon, ham. You know, is that the food of choice at Christmas Day? These guys have gone all out. Fair play. Another good episode, and once again shows how people are feeling, what they're going through, and what the chain of commands, you know, normally the guys in the stores, you know, back at base, are doing for the frontline troops to make them feel at home, to keep that morale high, and to make it as fun as it possibly can be when you're in that sort of environment. They miss, like you said, they miss the small things, they miss the community, they miss the family. And when you're on like a 6-month op, it can become very tedious, very tiring. And you just, you know, you really do start to miss home. You miss your family, friends, your children. So like I said, things like this are very important. Keeping spirits high, keeping morale high. So really good to see how much effort they actually went into this. Even in the summer tours, you know, simple things, setting up a volleyball net if you can, sometimes bringing in people for interviews, bringing in drinks from home, food from home, like little deliveries like that instead of just eating rations and water all the time. Ham and herring seems to be a big thing at Christmas in Sweden, so they've managed to get that in just for this. So they're most probably not on the same old boring food to make them feel at home a little bit more. So just think of your troops, you know, when you are, say, this Christmas, I'm sure there is going to be troops that are deployed. Think of what they're going through. If you can, send them a little something, and hopefully their chain of command are doing something like this for them. But thanks for watching. Comment below what your thoughts are and what you want to see next.